Jag funderar när jag fick den här frågan av Anna. Jag brukar inte hålla såna här föredrag om mångfald. Då funderar jag på en Heather, I'm going to brief you late. Oj, nu åkte micken. Så funderar jag på, när var det jag förstod att vara kvinna inom teknik var något konstigt? När var det liksom det gick upp för mig? Ja, det är inte som för min dotter som i våras i sexan fick höra av träslöjdsläraren att den där svarven, den var för komplicerad för tjejer. Utan jag klarade mig genom hela, både mellan- och högstadiet, och kände att jag gillar matte och jag gillar teknik, det är inget konstigt. Det var inte heller på gymnasiet där jag läste natur och vi var hälften tjejer och hälften killar, och det var inte heller något konstigt. Så när jag tittar tillbaka så tänker jag att det måste ha varit när jag började på teknisk, på elektro. Jag kom in som en av 18 tjejer på en linje och en årskurs som var 275 stycken. Så där var vi 18 tjejer och typ då 250-60 killar. Och bland det första jag fick höra var att tjejer på teknis är inte som andra killar. Så det var då jag förstod att det var så. Jag heter Monica Glin. Jag är ansvarig för IT-avdelningen på Comhem. De flesta har ju en relation till Comhem. Och jag ska inte stå här och göra reklam för det bolaget, men jag kan säga att vi har en stor IT-avdelning där vi har en stor vi utvecklar våra egna system för att stötta affären, så jag har en stor utvecklingsorganisation. Ungefär 120 personer jobbar hos oss då, med att utveckla och ta hand om system. Nathalie som var i morse är en av dem som varit hos oss ett par år. Ja, vad är min bild av utvecklingen då? Det såg ju inte så dystert, det såg ganska dystert ut i morse. Jag vet inte hur många som såg kurvorna i morse, men de pekar ju nästan neråt. Jag förstår inte hur det ska kunna ta 116 år, att det ska bli 50-50. Det kändes som att det skulle ta 10 år, så var det noll nästan när jag såg de där kurvorna. Och när jag tittar på mina, ja, jag har jobbat i drygt 20 år då i telekom IT-branschen, så tycker jag att det ser likadant ut idag som det gjorde för 20 år sedan. Träffar ungefär lika många kvinnor. Det är ungefär lika många kvinnliga chefer som det var då. Så på det sättet är det ju dystert. Men så såg jag i fredags en kompis till mig som jag på KTH. Hon la upp en bild från rektorsinstallation och promovering och var prorektor. Så det var en stor funktion och det var bara kvinnor på scenen. Så jag tänker att någon gång så måste det här ju faktiskt ändra sig även i arbetslivet. För vi ser att det händer saker i högskolor och på universitet. Och vi ser också att kvinnor går längre, att man faktiskt är kvar och doktorerar och annat. Så det borde faktiskt bli skillnad, hoppas jag. När jag pratar om de här ämnena, ska vi se om vi får den här funka. Det här funkar så där, va? Eller ska jag så? Så. När jag pratar om de här ämnena så är det ju klart att jag måste generalisera. För det gör man. Vi är alla individer, alla är vi unika. Men om vi alla behandlade som vi vore unika skulle inte jag behöva stå här idag såklart och prata om det här. Utan vi får ju med oss en massa tankar kring att bara för att du är man så gäller det här, för att du är kvinna så är det här. Så jag har gjort en ganska lång kvalitativ studie över 20 år med en datakälla, det vill säga mig själv. Där jag försöker summera vad är det för saker jag kan se. Och jag är ju ingen forskare på ämnet, jag är ju då ingenjör i botten. Så det här är mina högst personliga reflektioner. Och jag hoppas verkligen att ni vågar ifrågasätta, fråga. Vi kan ha en liten diskussion om det här. För som sagt, det här är inte att jag har skrivit en upphandling eller en avhandling på det här ämnet då. Och jag tänker försöka titta på det framförallt utifrån mig som har jobbat i den här branschen. I framförallt bara teknik och mansdominerade företag under den här 20 åren. Innan dess läste jag på teknisk i ännu mer extremt mansdominerad värld. Men jag har också tagit med mig lite reflektioner av det kring hur jag agerar som ledare på Comhem. Och hur jag tycker att kulturen ska vara, vad som är viktigt. Så det är det jag vill prata om då. Det första som jag tycker är viktigt, det är ju att ett bolag faktiskt har det här i sin DNA, i sin ryggrad, att man på riktigt tycker att det här är en viktig fråga. Att man på riktigt inser att våra kunder är alla i alla åldrar, alla både olika kön och allt annat som har med mångfald. Och också inser att det blir en bättre arbetsplats och bättre resultat.
om man faktiskt tar det här på allvar. Det måste man vara beredd att göra lite extra ansträngningar för att förändra då. Jag vet inte hur många här jobbar i företag. Jobbar i olika företag. Hur många anställda? Och av er, hur många tycker att ditt bolag, ni kan hålla upp händerna. Hur många av er vet om ert bolag har någon sån här jämställdhetspolicy eller någonting? Och hur många av er tycker att ni verkligen tar det här på allvar? Vad jobbar ni? Jag blir nyfiken. Mm. Ja. Och ni, vad jobbar ni någonstans här bak i vart i hörnet som? Ja. Hur jobbar ni? Hur jobbar ni? Ja, hur jobbar ni med det här då, tycker du? Mm. Mm. Och ni längst bak? Ja, det var inga så här kommersiella stora multinationella bolag i det här, kan man ju konstatera. Vad kom hem med det här? Och har vi det här i vårt DNA? Nej, jag tycker inte att vi har det än. Vi gör, om vi tittar på min avdelning så tror jag att vi är ungefär 20-25% kvinnor. Men tittar vi på utvecklare så är vi bara 10%. Tittar vi på bolag i stort så har vi absolut en kultur som är inkluderande på alla sätt och vis. Men det är inte så att vi har det här i vårt DNA. Det är inte så att vi väger varje tillsättning och säger att det här spelar roll. Det får ta 3 månader extra för vi måste få in en mångfald. Så, och jag tror att det här är många, många bolag som vi på börsen som är likadana. Och det här är nästan det viktigaste vi ska få till förändring, att vi faktiskt vill investera. Jag vet egentligen bara ett företag som är i min sektor som jag tycker jag är på riktigt, och det är OF, Ångpanneföreningen, som faktiskt gör det här på riktigt och satsar på det. Annars är det få goda exempel, men jag blir gärna utmanad. Jag tror att det är den första delen. Jag vet inte om ni håller med eller om ni känner igen det. Men... Nästa bild handlar ju också om det här. Det är ju inte en tävling att vara kvinna. Jag vet inte hur många år som jag kom på mig själv att jag tävlade med de andra framgångsrika kvinnorna. Vi var som konkurrenter. Istället för att säga så här, ja, du lyckades, du lyckas också jag. Så blev det en konkurrent, för det fanns ju bara en plats för en kvinna. I då den ledning eller vad man höll på med, vilket är helt sjukt. Jag vet inte, några nickar, jag vet inte om ni känner mig. När jag upptäckte det hos mig själv tänkte jag, men vad håller jag på med? Varför ställer jag så högre krav på kvinnlig kompetens än på manlig? Varför tar jag det som konkurrens när en kvinna lyckas? Varför ser inte jag att det här är en framgång för mig och alla andra kvinnor? Jag såg Skavlan för några veckor sedan, och då var Tyra Banks där och intervjuade. Så jag vet inte om någon såg den. Men då pratade hon, när hon kom in som kvinnlig modell i Paris i modellbranschen, då fanns det en annan svart modell. Det var Naomi Campbell. Och då var det givet att det kan ju bara finnas en svart modell, för det är väl bara 1 promille av världens befolkning som köper kläder som är svarta eller kan identifiera sig med en person som är färgad. Så då började Naomi Campbell motarbeta henne och hota henne så att hon lämnade den. Och jag tänkte, vi måste hjälpa varandra. Det är egentligen mitt första budskap. Och det tog mig många år innan, jag är en tävlingsmänniska, jag insåg det här som mig själv. Så nu är min absoluta mantra: om jag har kritik till en annan kvinna, tar jag aldrig öppet. Jag stöttar, jag bejakar, jag blir glad när människor lyckas. Ibland kan jag ändå få det här sticket. Fick hon gå på den här föreläsningen, inte jag. Men då liksom, nej, sluta. Och det tror jag är en viktig mindset och förändring, att vi hjälper varandra. Jag såg Rebecca och Fiona på TV häromdagen och sa samma sak. Vi hjälper varandra, men det är så många som inte gör det. Helt sjukt. Vi måste börja med oss själva. Och dit har jag kommit, men det tog ju 20 år. Jag hoppas det inte tar lika lång tid för alla andra som det tog för mig att komma till uppvaknande. Så hjälp varandra. Nästa bild är ju, ta ingen skit. När jag tänker på mina år, jag tänker på teknisk. Där vi hade, jag vet inte om man fortfarande har det, men vi hade det fanns en maskins svarta sångbok som var en massa vidriga låtar. Där alla kvinnorna hade ett professionellt yrke som absolut inte var ingenjör. Och det var sådana nidsånger som vi också satt och sjöng. Idag, om någon skulle sjunga en sån sång, skulle jag lämna rummet. Det handlar om mitt första jobb, där jag alltid fick höra skämtet. Tick-tack, tick-tack, vad är det som tickar? Och det är Monikas biologiska klocka. Från killarna och alla skrattade, jag vända tjejen i gruppen. Och till senare tiders mer sofistikerade
härskarteknik eller sätt att få mig som tjej att känna mig obehagligt emot. Vi stod och pratade innan här om det här med vad du upplevt, vilket är din värsta story. Jag tänkte bara, nu sitter ni många lite långt från varandra, typiskt svenskt. Om ni bara kan snacka med varandra, säg, vad har ni upplevt? Jag ger er 2 minuter, prata med er närmsta granne och bara diskutera. Har ni upplevt det här? Känner ni inte igen er? Och vad har ni gjort då? Jag ger er lite osvenskt och prata lite med varandra. Om ni på första raden upplevt något blir jag djupt oroad för ni som är på kom hem. Men hur som... Ja. Det verkar ju ha funnits någon annan än jag som har haft en sån här erfarenhet. Jag tänkte höra, vi samlar lite på värstingshistoria, har du hört det här? Är det någon som har en värstingshistoria de vill dela och sen berätta vad ni faktiskt gjorde? Om ni besvarar den eller om ni bara tog det? Eller blir det för jobbigt? Vi är inte så många. Är det någon som har någon de vill prata om? Nej, vi kan prata om det efteråt. För mig som individ så sätter jag gränserna stenhårt. Jag fick lära mig av någon sån här styrelseproff, en kvinna, att man kan säga så här, det där får stå för dig. Det är en väldigt bra sån här avsnoppande kommentar. Så den använder jag ganska mycket när det kommer något sånt där. Som är högst relevant eller som är liksom på min person. Då brukar jag säga, det där förstår för dig. Och sen placerar jag det där och sen fortsätter jag prata om mina eller ta min grej. Väldigt effektiv. I den ledningsgrupp jag är nu har jag också någon gång, när jag blev avbruten 4 gånger, frågat i rummet och sagt att ursäkta, är det för att jag är kvinna eller för att ni har brist på respekt för min kompetens när jag avbryter mig eller är det något annat? För man måste faktiskt kunna ställa de frågorna. Det kan ju bli lite tyst. Men jag blir aldrig avbruten mer. Så man måste ta sin plats. Ta ingen skit. Jag har tagit skit i mitt liv. Och jag blir modigare och modigare. Liksom ju mer tant lika blir så blir jag modigare och modigare. Och jag tänker på de starka kvinnor jag hade när jag började på Teli. Var en kvinnlig vd. Hon kallades ju för Madame Saddam internt. Det finns ju aldrig några män som kallas för Herr Hitler. Liksom har man ju aldrig hört. Så det liksom handlar om att faktiskt markera när det där händer. Och som ledare så jobbar jag jättehårt med det.
Om det händer saker, om jag hör saker, så är jag där direkt och markerar hela tiden. För det handlar också om att säkra att folk inte ska behöva ta skit. Jag hade en mindre lyckad inbjudan till en julfest precis på Kom hem. Och när jag väl såg den lilla filmen, då var jag också direkt på till min chef som är vd och andra sagt, men vad är det här för någonting? Så den drogs tillbaka. Ibland kan jag fundera, hur kan sådana där slippa igenom? Men alla har inte de här glasögon på sig. Men då är det att faktiskt säga ifrån. Så det jobbar jag också mycket mer. Och då är man obekväm. Och jag vill också säga, det sista är som jag alltid får så här är, har du ingen humor? Alltså förstod du inte, det här var ju roligt, det var ju ett skämt. Då brukar jag säga, men du, det här är inte avsaknade av humor. Det här är tillgång av integritet. Så att det har ingenting med humor att göra, det är också en sån. Bara som en bisats, var det någon som har sett den här Unionens mansplaining-kampanj som har gått? Jag tycker att det är så hysteriskt roligt nu efter några veckor att de som ringer in är män som förklarar hur tokig den här kampanjen är. De pratar länge. Så majoriteten av de som ringer in är män som tycker att det här inte är ett problem. Vilket i sig är ju nästan lite meta. Det är ju nästan, jag kan tycka att jag skrattade gott åt det för jag tyckte att det var så absurt. Men hur som helst. Så ta ingen skit. Grynet är ju en utomordentlig förebild här. Med de här två sakerna, både att hjälpa varandra och att inte ta skit, så behöver man bygga sina nätverk. Jag kan inte noga understryka det. Ett tag, min första nätverk fick jag redan på Teknis, E-kvadratet, ett tjejnätverk. Och jag fick se de här tjejerna, vad de jobbade med. Jag fick mycket inspiration, för när jag började Teknis hade jag ingen aning om vad jag skulle göra. Det var mer en bred linje, så kan jag välja sen. Jag fick jättemycket inspiration, fick kontakter i näringslivet som hjälpte mig. Sen när jag väl kom ut, då förstod jag kanske inte riktigt, och jag väl började jobba. Då förstod jag nog inte riktigt vikten av nätverk förrän senare. Men för mig är det jätteviktigt. Både ifrån att man behöver hjälp och bolla någonting, till att det här hände mig, det här känns inte bra i magen. Tycker du att det här är okej? Om det nu är någon som försöker slänga skit på en, kan det vara jätteskönt. Att bara få bolla med någon och se, är det här ett problem eller är det jag som överdriver för att jag inte har någon humor? Så att bygg nätverk. Och som ledare, och det har jag inte gjort så mycket, men jag kommer liksom jobba med mig, det är ju att underlätta interna nätverk. Man faktiskt säkert det finns arenor för sin minoritetspersonal, oavsett vad det är. Men hos mig är det ju kvinnor. Jag har få kvinnor. Att träffas och mötas och diskutera de här frågorna. Det är också ett utmärkt sätt för mig att fånga upp symptom. Om vi skulle börja braka ner i diket. Om vi skulle börja få oönskade beteenden. Om det är folk som känner sig illa behandlade. Eller på något sätt liksom inte mår bra i vår miljö. Så är det viktigt att fånga upp det. Så att bygga ett nätverk och var inte så rädd. Många är ju generösa. Jag mejlade Anna Särner som är vd för Filminstitutet och jobbar mycket med det. Jag sa, hej, kan vi ta en lunch? Liksom känner ni? Absolut, sa hon, prata om de här frågorna. För hon har ju bestämt sig. Filminstitutet ska ju vara 50-50. Så att sträcka ut handen, bygg nätverk och utnyttja nätverk. Testa dem, det är superviktigt tycker jag. Det har hjälpt mig mycket. I att orka, för ibland är det faktiskt ganska tufft. Jag förstår de här som inte är stay in tech. För det kan vara ganska tufft om man kommer på fel ställe. Nästa då. Här har jag coachat lite vissa av mina adepter som typ Emma om. Att det sitter ju inte i livmoden att vara den som alltid ska fixa fika till gruppen och köpa presenter och sånt. Hur många liksom, av er som jobbar som tjejer, hur många är ni som fixar fikat och sådär? Känner ni igen er? Och hur många får alltid den här frågan? Men du som är tjej eller liksom känner pressen? Det var bara du. Ja, Emma, ja. Men du ska ju sluta med det, har vi ju sagt. Ja, precis. Alltså, det här kan ju verka löjligt, men det här är en symbolhandling också. Jag kan se den från tidigt. Men i dagis när tjejer lär sig passa upp på killar. Det här är ett mönster som jag inte vill ha. Man får gärna bjuda på fika, men då ska alla i gruppen göra det. Det är inte en kvinnlig grej, det är inte tjejen, den kvinnliga programmeraren. Jag tror att Nathalie sa det någon gång när hon jobbade hos oss med väntan och köpa present. Det är väl inte, behöver man livmoder för det? Vilket är en högst väsentlig fråga när någon sa att du som är tjej kan vi fixa presenten eller fikat. Så att akta er för den. Jag försöker coacha, men jag gör helst ingenting. Jag brukar alltid säga på möten, men det är du som är killen så du måste ta anteckningar, för annars känner jag mig som en sekreterare. Lite skämtsamt då. Så bull fall inte bullmamma grejen.
Min nästa fundering handlar mycket om att faktiskt våga ta utmaningar. Jag har funderat jättemycket och jag vet inte varför det är så man generaliserar. Att tjejer är mer försiktiga. Jag ser det allting kring att matcha sitt CV kontra annonsen. Gärna exakt eller överkvalificerad. När jag frågar tjejer om nya utmaningar så är de ofta så här, jag kanske inte klarar och jag vet inte. Så var jag nu frågar mig om det här också, Anna. Precis likadan själv. Och jag vet inte, Anna, tycker du att det här är linje in att börja våga? Är det det här, anpassar man sig då till mannens värld för att man måste kasta sig hän eller är det någonting vi faktiskt ska lära oss? Alltså jag kan ha mina kvinnliga bekanta som inte vågar och liksom försöka coacha dem fram till att säga att ja, men vad 17 kan hända då? Liksom. Mm. Vad är det värsta som kan hända? Du kommer inte att dö, du kommer inte att gå liksom med skammen. Lite där. Vi kanske är lika där, du och jag. Jag gillar ju också lite utmaningar. Alla gör inte det. Nej. Men just det här med att betona risken, att det finns nog inte så mycket risk där alltså. Och jag funderar mycket, för jag tror inte, det kan ju inte vara i våra gener, eller är det att det här med att om man generaliserar att tjejer är mer försiktiga, eller om det är någonting som vi liksom ve och fasa lär våra flickor i skolsystemet och uppåt, för det kan jag må lite illa med min dotter, om det är så att hon ska liksom lära sig vara försiktig och inte ta plats. Jag låter ganska mycket, så under många år jobbar jag på att inte ta plats. För bakom du låter så mycket, du måste ta mindre plats. Tänkte jag, nej, jag ska banne med ta plats. Också för några år sedan, istället för att förminska mig för att passa in i att ja, men som tjej ska man ta så mycket plats. Så nu tar jag jättemycket plats. Ska man ändå vara lyhörd, men det är ändå att liksom bejaka det och också våga. Och när man rekryterar då, kommer vi till den andra delen. Och Johan kommer att prata lite sen om hur du gör när du rekryterar. Men det är ju, hur värderar man dem som kommer in? För jag vet ju att de tjejer som svarar på om vi searchar in eller hur vi nu gör antagligen är mycket mer liksom kvalificerade än vad männen är, man kollar till de här liksom, vad man har gjort. Så ska vi skriva annonserna annorlunda? Kanske liksom fundera på hur vi formulerar oss eller inte dra till med för mycket grejer, för kommer tjejen sitta där och bara nej, och det var tre som jag inte hade kunde, då kan inte jag söka det här jobbet. Jag vet inte hur ofta jag har sådana diskussioner. Medan killarna bara kastar sig in. Jag hade ett jättetydligt exempel, Therese, nu kommer mitt exempel med dig. Vi har börjat ta in talangprogram, eller traineeprogram hos oss på IT-sidan när vi tar in nyexade. Och första gången vi gjorde det så tog vi in tre stycken. Först en tjej, Therese här, som bara var så bra, bäst. Vi valde dig först, vet jag inte om du vet. Allting var bara klockrent. Du toppade på testerna, du toppade på allt. Vi bara, shit, vilken stjärna. Och det är du fortfarande. Sen går vi igenom och du sen blir anställd hos oss. Och så gick jag bara in och kollade på era LinkedIn-sidor, som skoj. Och på de här killarna då står det full stack, Java developer, bla bla bla. Så ut som de har jobbat i 20 år. Och sen så på det står det junior developer och liksom exakt vad hon har gjort och inget mer. Så typiskt. Nu pratar jag bara med dig om det och inte med dina kollegor. Jag tänkte, kolla här Therese. För det är så typiskt, en sån typisk del av det. Och den andra delen här, det är givetvis lönesättning. För ibland kan man prata med folk och säga, ja men han fick högre lön för han var mycket bättre på att förhandla. Vänta, lönesätter vi på förmågan att löneförhandla? Eller lönesätter vi på vad man har gjort på jobbet? För mig är det helt irrelevant. Det borde vara helt irrelevant hur duktig man är på att förhandla. För det är inte det jag ska värdesätta. Det är ju faktiskt vad den här personen gör. Och utför och levererar i värde för oss på jobbet. Så att verkligen ha koll på det här och inte falla den fällan som lönesättande chef. Det är jätteviktigt. Det kanske är faktiskt så att man till tjejer som begär för lite får säga, ja men du har begärt för lite. Du ska upp på den här nivån och faktiskt ta den om man har det istället för att vara lite så dum som hon förstod inte bättre än att begära så lite så henne tar vi, slänker vi budgeten. Han har jättemycket om det och veta det. Om det inte är så att man är i någon slags förhandlarposition och att det är förhandling just som man ska vara bra på, för då är det väl fine att lönesätta utifrån prestationen i lönesamtalet. Nästa jag funderar mycket på, det är ju det här vi pratar om, det här som ni pratar om, Annika och Anna, kring generalist kontra specialist. Är det verkligen jämlikt om man, jag var på ett bolag i fintech-branschen där det var 50% kvinnor, 50% män. I och med att man är på med sådana här krav- och kredithanteringssystem så var alla kravanalytikerna kvinnor, för det var gamla kredithandläggare.
från olika kreditbolag och alla männen var utvecklare. Ja, det var en utvecklingsorganisation, men jag hävdade att man inte var. För mig var inte det en jämlik situation. Om man tittar hos oss på Comhem så tror jag att vi nu är 80% av de agila coacherna kommer vara kvinnor. 10% av utvecklarna är kvinnor. Så att våga och faktiskt få fram förebilder bland kvinnor som blir specialister. För vi är specialister i alla andra branscher. Det är inte så att det inte finns några experter eller någon som, utan det är just inom tech så promoter vi gärna kvinnor till generalistroller, produktägare, agil coach, projektledare. Jag fick med en rejäl aha kring det när vi hade ett Duchess-event i höstas. Och så pratade jag med ordföranden om Therese faktiskt. Ja, hon är kanon. Hon bara, men nu ser du till att du inte blir en himla projektledare. Så. För det var liksom det typiska för en tjej att man börjar som utvecklare och sen blir man projektledare eller coach. Det är ingen fel idé, men jag tror att det är superviktigt att faktiskt också promota, hitta förebilder och stötta kvinnor att bli specialiserade inom utvecklingen. Som Nathalie som har varit det och stannat kvar och tycker att det är kul. Tycker att det är superviktigt. För mig är det inte jämlikt om alla andra roller är kvinnor och så är utvecklarna män. Men det tyckte du, Annika, sa du nästan här i början. Det finns mycket andra roller, sa du. Eller missuppfattar jag dig? Ja. Och att vi då ska att vi liksom, och det är därför man uppmuntrar även specialister att ta den här rollen. Men jag menar inte alls så. Nej. Absolut. Men jag tycker att det är viktigt också att vi i ren programmering också har förebilder. Jag tycker inte att det bara blir totalt på bolaget. Sen kan man säkert vara specialist. Om man är senior agile coach är man specialist i det också. Men det vi ser tydligt mönster även hos oss. Absolut, kring det här. Min sista lilla tanke när jag sammanfattar. Det är ju vikten av förebilder. Jag började på tekniskt därför att det var en tjej som kom på högstadiet och pratade om teknisk fysik. Därför började jag, hade inte riktigt tanke innan. Min dotter var på Tekla-festivalen på KTH i våras. Jag vet inte om ni känner till det. Det är för tjejer i både mellanstadiet och högstadiet. Man får gå och testa på saker. Hon vill absolut bli biokemist nu. Hon är helt hängiven det. Och innan tror jag hon ville bli en YouTuber. Så jag tycker att det är inget fel på det. De tjänar ju massor med pengar. Vissa av dem är rika. Så att vikten av förebilder är kan man inte nog understryka. Och det är därför jag står här idag. Jag är mentor åt ett antal, vissa är lite mer oroligbundet, andra regelbundet. Jag är mentor åt ett antal tjejer, jag står här idag, jag har varit ute och pratat i skolor om att välja teknik. Och jag tror att det handlar om att ge tillbaka. Att faktiskt göra det. Och jag vet inte hur vi når ut till dem som tvivlar. De här som vi pratar om som inte ens får budskapet om att det här är en jätterolig arbetsställe att vara på. Det är en rolig bransch, det händer jättemycket. Och, jag har inte kommit fram, men jag försöker ge tillbaka. Och det vill jag säga till alla, att där man kan så ska man försöka göra såna saker. Även om man som jag tycker att det här är bland det läskigaste som finns att stå här. Så ge tillbaka. Om man kommer någonstans så är det ens skyldighet att ge tillbaka. Och ni som i början, hitta gärna mentorer. Men det är många som ställer upp om man behöver. Och det är jättekul. Jag har lärt mig så mycket på de adepter jag har jag haft. Det har varit otroligt lärorikt. Jag är så glad för det. Så om man ska sammanfatta då. Jag vet inte hur riktigt ordningen kom här. Men nummer ett är ju, som bolag måste ta det på allvar. Men det kan ju inte alla vi påverka. Men vi ska hjälpa varandra. Vi ska inte ta någon skit. Vi ska hitta nätverk. Vi ska inte baka bullarna på avdelningen. Vi ska inte köpa bullarna heller. Och vi ska försöka vara och hitta goda föredömen. Det är väl det som är min liksom sammanfattning. Och det är så jag på Comhem. På Comhem har vi en kultur, upplever jag, inom IT. Det är nu ska nicka här framme.
och inom hela bolaget som är bra och inkluderande. Men vårt nästa steg, det är att faktiskt börja sätta mål på var ska vi vara om 2 år. För det är fortfarande för oss så att om vi söker en fullstack Java-utvecklare som Nathalie, det är jättesvårt att hitta för oss att säga så här, nej, men vi vill ha en tjej. Det är så viktigt för oss att vi har en tjej, så vi kan vänta ett halvår extra. Betala det kostar, för vi ska ha en tjej. Att verkligen ta det steget och bestämt i det. Där är inte vi än. Så det är vårt nästa steg, att verkligen sätta en plan, börja mäta och investera i att få det här som för mig är så självklart, att vi kommer bli en ännu bättre arbetsplats och leverera ännu bättre till våra kunder om vi är jämställda. Så, det var mitt lilla slag. Så jag tänkte säga så här, jag gick ju från en tjej då som inte är som andra killar på Teknis till en kvinnlig IT-chef som faktiskt inte är så ovanlig ändå idag. Vi börjar bli fler. Tack för mig. Jag vet inte om det är någon fråga. Vi ska ta någon som vill fråga något. Ta en mikrofon. Ska du fråga något, Anna? Jag har massor med frågor. Har du? Ja, men vi kanske har någon i publiken som vill fråga. Solklar. Ja, när vi samtalade där under de där 2 minuterna så gjorde varför jag en reflektion att det är lätt att skälla på etablerade företag, att det inte funkar riktigt bra. Men någonting som jag tror varför att du och jag delar, Annika, det är ju de här yngre förmågorna som kommer ut i entreprenörsbolagen där det är nästan lite läskigt. Alltså hur, där tror jag att vi också måste vara med och coacha och se till att det kommer in kvinnor i. Ja, kanske inte då de här 3 som var uppe som är 3 kvinnor, men de här manliga bolagen då. Verkligen jobba där. Samtidigt så kan man ju tänka, det var alla de här 3 kvinnor, så att vi letar våra nätverk. Ja. Och letar man i sina nätverk bara, de man har, då är det inte så konstigt om det blir som det blir, tänker jag. Nej, precis. Beroende på vad man har för nätverk när man precis har startat. Nej. Och jag tycker om det där du sa om att du hade kontaktat Anna Särner på Svenska Filminstitutet. Och hon gör väl en sån här grej att hon har bjudit in ett litet nätverk av 5-8 kvinnor. Så åker de iväg på semester. Eller på en liten, inte semester, de åker iväg och så sitter de och diskuterar sina problem och hittar lösningar. Och vidare kan man säga att som du och Annika, vi har ju en deal att när vi ska, om jag ska skriva en ansökan till någonting och beskriva mig själv, då gör jag en grund och så lämnar jag den till Annika. Så får hon faktiskt hotta upp den och skryta så som inte jag orkar och kan skryta av mig själv. Och vice versa. För det är det där liksom. Ja, men du var ju världsbäst på. Du var ju först på. Ja, just det, men kan jag skriva det? Och det kan jag faktiskt fortfarande känna ibland. Att, nej, men det är fan, inte ska väl jag liksom. Är inte det konstigt? Ja, men det är jättekonstigt. Jag fattar inte var det kommer ifrån. Det är jättekonstigt. Jag måste bara säga någonting. Nu står jag här som det är. Jag är så glad. I grunden måste jag säga, börja sluta säga, jag är så glad och tacksam att jag valde elektro, att jag haft min. Jag har haft så fruktansvärt roligt. Hade jag gjort om det, hade jag gjort exakt samma saker, så kanske jag hade satt lite mer gränser lite tidigare. Men jag hade gjort exakt samma saker, samma jobb, och jag har världens roligaste jobb, tycker jag. Så att jag är så tacksam för att jag valde den här branschen, som man står så här, åh, det är så eländigt och det är behärska tekniker. Det är det, men i grunden så är det otroligt roligt. Och det är det också jag skulle sprida till tjejer. Ja. Så väljer jag att det är en väldigt, väldigt rolig, det är roliga jobb. Ja, visst är det. Visst är det. Jag har ju Nelly, men får adressera dig, som var med vår familj på semester under ett par veckor. Vi har ju snackat jättemycket om men vad innebär branschen, och begrepp och uttryck som jag slänger mig med, som, och Nelly säger, vad är det för någonting, och vad är det för någonting? Och du tillhör ju troligen den här 99% som inte har fått så väldigt mycket information från KTH eller från olika topplister i tech-tidningar som aldrig kommer din väg. Mm. Men det är jättekul. Nu har jag faktiskt Nelly ansökt till Tekniksprånget. Bra, nästa år. Nelly. Du är välkommen till kom hem sen när du har gått några år till.